Då är det dags för ett nytt avsnitt av veckans hyllvärmare. Ni vet, där vi har tagit upp en stor låda från vårt lager med saker som under 2023 av en eller annan anledning blivit kvar på hyllan. Och det är synd att de här sakerna bara ligger där utan att användas i verkligheten. Det är ju slöseri med material och resurser. Så låt oss se om vi kan hitta nya användningsområden eller göra dig uppmärksam på de här hyllvärmarna. Jag tar mig över till lådan igen och ska se vad vi kan hitta den här veckan. Den här får ju nästan inte ens plats i bild här. Och det här är ett set med två stycken antenner. Vi ska ta och titta vidare här. Men det här är en riktantenn, en lågperiodisk antenn som heter Gya 04. Och den här är speciellt anpassad för de riktigt låga 4G och 5G-banden. Då pratar vi från 698 upp till 960 MHz. Så vet man att man har väldigt långt till basstationen och befinner sig på landet och jobbar med 700, 800 eller 9 MHz-området. Ja, men då är det här helt perfekt antenn. Den har 13 dBi förstärkning. Och ja, det här kitet innehåller då alltså två stycken antenner. Och vi har masterrörsfästen med och de här är ju redan då vinklade med plus minus 45 grader. En total längd här på 1,2 meter, en 10 meters antennkabel med och fästena då för masterrörerna i den här, ja men de fungerar för masterrör mellan 20 och 50 mm. Och de här monterar man då på en maströr som man kan till exempel komplettera med något av de väggfästen som vi har i vårt sortiment. Men då behöver man ha ett ganska rejält avstånd mellan de här. Optimalt är 96 cm mellan den ena och den andra antennen. Och de riktas då som sagt på det sättet mot basstationen. Gya 04 tycker jag är en kvalitetsantenn. De är tillverkade i EU också, vilket man inte får glömma bort. Mycket av de här antennerna på marknaden är tillverkade utav företag i Asien. Handen på hjärtat, testat några av dem. Det är inte alltid de levererar precis det som står på den tekniska specen. Den här vet jag levererar det som står på specen. Jag vet att det här är en riktig kvalitetsantenn och den här antennen kan jag stå för. Vi har den här på hemsidan för 1545 kronor. Vi kommer att erbjuda den här under den här kampanjen som är veckans hyllvärmare. Och då kommer vi att lägga den här för 1295 kronor. Vi har alltså två antenner, 10 meter antennkabel, riktantenn. Om du tittar på den här videon efter att erbjudandet har gått ut så... Ja, då är det tyvärr inte så mycket vi kan göra. Erbjudandet är tidsbegränsat. Men du kan alltid besöka vår hemsida för fler fynd. Så besök vår hemsida www.induo.com. Du kan chatta med vår kundtjänst på hemsidan. Eller ring oss på 08 659 4300. Återigen, tack för att du orkade lyssna till videons slut. Ha det finast. Ta hand om dig. Tack och hej.